det stället som gav mig all kärlek som går att ge. Så att jag är för evigt tacksam både till Trollhättan Rock City och inte att förglömma Alexander Johansson. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu har Bernt och jag yttrat oss och ojat oss om att folk inte hypar. Och vilka hör av sig direkt här? Det är ju Trollhättan Rock City. De hör av sig och säger att nu jävlar, det ska hypas och sånt här. Och så att nu pojkar, vad är det ni vill ha sagt? Ja, att i höst, den 13 september, som säkert många har fått lite små aningar om, så är det dags för The Return av Trollhättan Rock City, äntligen. Starkare än någonsin får man säga, för vi har ju förstärkt laguppställningen med mig, Patrik Ek. Ja. Alltså, vad då är Patrik Ek den stora styrkan i det här? Nej, det är det inte, utan Sen har vi ju även Frida Sand Engman som hjälper oss med massa bra saker. Så att, vi är ett riktigt dream team här, så att det kommer bli årets Kiss-event. Okej, har ni stått på trumman där att det är årets Kiss-event redan? Jajamän. Ja, men det här kommer bli bra. Okej. Kommer det bli, ja. Men vad gör det så speciellt? För det är ju ute i Sabland där, eller före detta Sabland, och det är ju ute i busken, det är väldigt öde stad och det händer inte mycket. Ja, är det värt att åka dit ens en gång? Det är inte så jag minns det, Marco. Tvärtom. Minns du inte det så? Nej, det gör jag inte. Jag minns Trollhättan som kärlekens stad, den förlösande staden. Och Trollhättan Rock City var ju det stället som gav mig all kärlek som går att ge. Så att jag är för evigt tacksam både till Trollhättan Rock City och inte att förglömma Alexander Johansson. Men du heter inte... Det var ju bara för att du fick komma ut ur garderoben och visa den här sidan att du vill synas och allt det här. Du äntligen fick den komma fram. Det var inte så det var, Marco. Du var till och med där. Ja, jag var där och tog bild och satt vid första paket och så tänkte jag, vad är det för gubben de måste släppa fram där egentligen? En ångestfylld människa som efteråt var fylld av kärlek. Och det är tack vare Henrik och hans team. Ja. Så att jag vill bara, så att vi sätter liksom ribban rätt på en gång. Nämligen kärlekens. Jag brukar ofta säga det här att Kiss Army är min andra familj, och så är det verkligen, att nu när vi inte kan åka på Kiss-konserter i samma utsträckning som tidigare och träffa alla de här härliga människorna, så är det ju viktigare än någonsin att faktiskt dra igång ett Kiss-event och att alla kan träffas och vi kan hylla det här fantastiska bandet och allting som vi älskar. Så det är liksom en genomgående röd tråd i mycket av programpunkterna och så vidare som vi kommer ha då den 13 september i Trollhättan. Ja, för att när jag såg att du skulle vara med, Patrik, så vart jag så här, vad bra, då kommer de ju hålla tidsschemat, för Patrik Ek är ju en tidsstudieman med tidtagarur på sina egna event han har haft, där han går, nu är det dags för det, nu är det dags för det. Så att det är bra att Henrik tar tag i den biten, för den har han haft lite svajigt så här, vad hände?
Ja, just det. Det här ska hända. Och det ska hända. Och det har varit på båda eventen, fast det har varit jättetrevliga event och så. Ja, Så de att- två första gjorde jag ju faktiskt helt själv, galen som man var då mer eller mindre. Så att man kände att det, nu när lusten väcktes igen, då tänkte man, men nu ska vi faktiskt, dels har jag ju lärt känna Patrik väldigt bra sedan dess, och så tänkte man, i och med att nu har man ju 3 barn och hus och jobb och grejer, det är lite annat som tar tid, och det blir ju mycket, delad kärlek är ju mycket trevligare kärlek, så att och det är mycket roligare att göra det ihop. Vi har haft på våra möten nu har vi ju görsköj. Så att jag tänker, hur roligt kommer vi inte ha när det väl är dags då? Exakt. Ja, det är Då vill, trevligt. då vill jag fråga Henrik en sak. Ja. Och det handlar om Patrik i första hand. Är det så att efter varje möte som ni har ni haft inomhuspyro då? Att Patrik har liksom skjutit av en och annan? Jag har för mig att jag skrev till Patrik i den här Messenger-chatten, för jag har hjälpt det med affischen och sånt här. Och så skrev jag där, kan inte ha så här eld som du hade på ditt event utanför entrén? Ja. Men det var så häftigt, så här otroligt häftigt. Ja, man vet aldrig. Det är ju så att är det någonting Gino och Paul har lärt oss så är det ju att hela tiden sätta ribban högt och allting ska vara larger than life. Så att vi har många roliga idéer, och mitt uppe i detta så tänker vi ju redan på nästa event. Med vad vi kan göra då. Men först ska vi göra det här eventet riktigt lyckat, och sen är ju planen att det här ska bli ett återkommande event. Trevligt. Men om vi tittar tillbaks historiskt här då. Vi börjar med det. För att 2014 ja, för och Trollhättan. 2016 har det varit. Ja. Var det inte 2015? Var det 2014? Du var ett år Ja, vi före. körde varannat Ja, just år. det. Ja, det blev, ja, men precis. För 2014 var ju otroligt kul att man fick utlopp för det här, för att kan göra någonting med sitt kissintresse. Man såg ju hur många som tyckte det var kul, så man fick ju lite blodad tand. Så då Får jag bara fråga här nu, Ja. 2014 där. Var vi då i den här puben? Ja, på efterfesten. Ja, det var efterfesten som var i puben en trappa ner och massa. Ja, det Ja. var då, ja, och Jimmy var där och plågade oss i ett hörn med olika konstiga ballader hit och dit som han sjöng. Ja, precis. Och Patrik vann ju något, eller du var med i quizet. Och... Ja, han vann ju quizet och var bäst och han hade guldkavajen på. Han borde inte få vara med på quiz. Quizza aldrig med Patrik. Det är snarare så att jag är glad att de som kan betydligt mer än mig inte ställer upp i quizen, skulle jag säga. Finns det någon som kan mer än dig? Det är några herrar som har gjort ett quiz till exempel. Där kunde jag väl typ 3% av frågorna, tror jag. Jag kan ju trösta dig med, Patrik, att Ja. det finns ju en del som fick ta en för laget. Vi hade ju en quiztävling Ja. och den var ju intressant. För vissa. Inte för dig då. Nej, jag blev anklagad för både att inte kunna svaren, att fuska. Oj. Jag vet inte allt. Men som jag säger, jag är oftast en vänlig människa, och trots att jag var jätteledsen på insidan så kände jag ändå att det här gör vi för laget. Och vi Du gör var det. inte ledsen på insidan, vad du ljuger. Du var en stolt och elak fuskare, och det har jag märkt på nyårsafton här. Du vill bända på regler, du är specialist. Till och med min yngsta son, Bernt, det här är reglerna, punkt slut. Du behöver inte hitta på egna regler hela tiden. Men man kan justera dem, man kan alltid justera Nej. regler. Det är som i politiken, bara för att Ja, man du tar ser, det. han är nu skiter vi i dig. Henrik, Ja. 2016, vad hände? Ja, men 2016 då kände man ju att man hade fått som sagt blodad tand, så man började ju med att få över Ken Kelly och Dennis Warlock. Men sen du vet jag inte om det var 2 eller 3 dagar innan avresan med flyget för dem, så fick ju han ju tyvärr ställa in då, Dennis Warlock, på grund av hälsoskäl. Men då fick vi lite pengar över och vi köpte ju loss iVideon på något sätt där. Så att det blev ju väldigt bra ändå. Och där var ju Tegner med, och vi hade ju en förfest dagen innan, så det blev 2 dagars då. Så att då på fredagen var vi ju på Scandic-hotellet, och då var det ju dels lite föreläsning av Alex och film, och så var ju Bernt med i den här panelen där. Och Och kom ut på riktigt.
Ja, men precis. Ihop med Niklas och tillsammans med Kilberg. Kilberg, ja. Just Och så det. lite lokalt akustiskt band sen på kvällen där. Och då är det ju, Thomas Hultberg var ju med. Och han, på tal om Peter Lemark, så har ju han haft Peter Fransson då, som han hette på den tiden, som lärare. Så allt har en liten Peter Lemark-koppling om man letar tillräckligt länge där. Det är ingen sån här Galenskaparna Aftershave-koppling som bara kommer nu som en surprise mitt uppe i alltsammans. Ja, min pappas kusin har gått i samma klass som Anders. Ja. Så att, jo då. Nej, men sen hade vi ju, Toftling var ju där och hade en jättefin utställning som blev otroligt bra. Ja, Med den var alla fin. fegkläder. Den var fin. Och så hade vi även Alexander Johansson hela sin utställning, och den var ju kvar i 2 månader i alla fall efter Kiss Trollhättan Rock City där. Så att det var ju väldigt kul. Och så ja, Mycket, det var säljare. säljare. Fanns det där. Så att och då var ju tanken att det här, nu ska du rulla på med vartannat år, men då kom ju Storken där 2 år efter detta, eller 1 år efter det här Trollhättan Rock City, och då kände man att familjelivet tar väldigt mycket tid, så att vi får lägga det på is. Och nu, familjen finns ju kvar såklart, men Ja, bra. men suget blev för stort, och då tänkte man, och det har lovat frugans, alltså ska man göra det här igen, då måste man ha med sig minst 1 eller 2 som kan hjälpa till, så att man inte behöver dra hela lasset själv. Och då kände man att, Var det ett krav från frugan att du ska ha ja, hjälp? Ja, men det är Och då- förståndigt. Det är ja, men förståndigt. och så mycket roligare och mycket bättre det blir. Alltså allt är ju så otroligt mycket bättre på många sätt och vis i förberedelsen, och då hoppas jag att man kommer verkligen uppleva när man är på plats. Och en sak som har blivit bättre också då, det tycker jag är lokalerna, för vi var ju lite i utkanten av Trollhättan, bra lokaler, men nu kommer vi vara mitt inne i smeten och ha ännu bättre lokaler då, så att rundtur här då när jag visar föreläsningssalen. Ja, allt det vad är med oss. Upp för den här trappan kommer ju alla att vandra en våning, och i den här foajén så kommer det ju att vara försäljning, lite andra trevliga aktiviteter. Och in till vänster där, för in i den här trädörren, där är Apollon heter lokalen här, och där finns det även då restaurang och bar, och där kommer livebandet att spela och lite trubadur. In här från de här plåtdörrarna så har vi Hebe-teatern där alla föreläsningarna kommer att vara. Och längst bort där så har vi kulturbaren där det kommer vara lite efterfest efter att bandet har spelat, och det är lite kvällshäng med trubadur och allmänt gött kött. Så fantastiska lokaler, ljust och fräscht, allting nära, allting är tipptopp verkligen. Det är bara du som saknas här för att det här ska bli riktigt, riktigt härligt event. Och här är då Hebe-teatern där föreläsningarna kommer att vara, och här är det ju dryckförbud, så här kommer man bara sätta sig i lugn och ro och njuta av alla detaljer. Och här har vi en gigantisk bioduk som kommer att rullas ner, så det blir ju en fantastisk projektion här med både bilder och filmmaterial och bra ljud som vi ser här uppe. Så det kommer ju bli en riktigt, riktigt bra upplevelse för allihopa här. Här inne i Apollon kommer det mest att vara, för här är det livemusik och lite käk och bas. Och som vi ser, det är ju stor och härlig scen. Stor härlig lokal, och längst bak här så är ju restaurangdelen och baren, så att det är ju väldigt härliga och rymliga lokaler detta. Längst bort där i den trädörren, där är ju Apollon där som scenen och baren och restaurangen är. Lite senare på kvällen så kommer vi även att vara här då i kulturbaren och ha lite trubadur på den här scenen och ha lite efterfest. Häng helt enkelt. Och njuta av Jimmy och Sofie bland annat där, och öppna upp den här baren istället. Nej, men det är jättebra lokaler, och det är ju som sagt mer centralt, så att kommer man med tåget så är det ju
ungefär 5 minuter promenad bara. Så att väldigt, väldigt bra. Men vad har du lärt dig av de evenemangen du har haft? Vad kan du göra bättre? Ha mer tid till att umgås. Det var väldigt köp sådär. Okej. Men Det var som första evenemanget i Kruthuset som Kissington gjorde. Där vi också hade misstaget att det var tjoff. ja, och jag tänker så här efterhand, jag är ju lärare och då är det verkligen att det måste vara varenda sekund ska vara välplanerat. För ger man 5 sekunders friutrymme så här, då blir det liksom kaos i klassrummet. Så. Vänta, blir det samma sak som i klassrummet som på evenemanget, att då åker mobilen upp? Och sen så försvinner man ifrån folk börjar ju evenemanget. flyga iväg åt alla olika möjliga håll oftast och åker hitåt och ditåt. Och det är det som är problemet många gånger. En snabb så här bakgrund till vad det var som satte igång där, det var ju att man började tänka att men det är ju 50 år sedan Alive släpptes, och då har vi ju, och det kommer vi till sen, då är det ett lokalt band. För jag sa, i höst när det är 50-årsdagen då träffas vi och så spelar vi hela Kiss Alive. Det är bra tyckte alla. Och sen visste ju att Alex Bergdahl har ju en trevlig föreläsning om just Alive och tiden innan. Så kommer jag att tänka, men kanske kan göra en liten, om han kommer också då innan och sen kom ju suget igång på, gör vi det här och så gör vi det och så gör vi det och så det. Så att grunden i allting, det var ju att Kiss Alive fyller 50 år och Alex Bergdahl, som jag säger, han var ju den första som nappade på detta att vara med, så han kommer ju göra sin Alive-föreläsning, visa lite filmer. Mycket bra för det. Ja, jag har hört mycket bra om den också. Sen har vi ju Ronny Lundell som ska prata om den första spelningen på Popcorn från 73. Och även liksom Popcorn i stort. Så att det blir ju den fantastiska artikeln han hade i Destroyer, fast på scenen, och fler bilder och ljudklipp och diverse grejer. Så att det blir ju väldigt... Han har ju mycket att berätta, för att han var ju där och han hade ju fin vänskap utav en som visade runt honom. Han var ju då inne i det heligaste replokalen där. Den jäkeln. Och han har så här bilder och de kom in för det. Han var ju väldigt hjälpsam, han som han hade med sig. Okej, ja. De kom ju in överallt för att han kände. Så att där finns det mycket stories. Och vi hade ju med han i 2 poddar, men det finns mycket att berätta. Och där, som jag sa till Bernt också, att det finns ju de poddarna har tyvärr inte så många lyssnat på. Det är många hängivna, men jag vet inte vad det är som skrämmer, om det är det här tidiga Kiss och det är mycket information eller sånt här. Så att det kanske blir en annan sak med en presentation också samtidigt. För det som jag gärna ville lägga till, det är att ni kommer ju få en sak som jag och Marco fick, nämligen berättelsen live och bilder. Och sen eftersom Ronny han är också lärare. Ja, han är duktig på att prata. Han är duktig. Och så att han har nog sett till att det här blir något alldeles extra. För att återigen, vi fick 2 poddar. Vi har fått i tidningen Destroyer en utläggning. Men precis som ni säger, det här på en scen. Nu du Ronny. Ja, det finns säkert hur mycket som helst. Nu är ribban satt här uppe. Ja, visst. Och en gigantisk bioduk där som föreläsningssalen är. Så det är ju som en teater som vi kanske sett på filmerna. Så att man sitter väldigt bra och så en jättestor bioduk och så bra ljud. Så att det blir ju väldigt, väldigt bra detta. Ja, det kommer bli maffigt. Och det är ju perfekt i början då när han är lite så här nervös och så är det fullsatt i salongen. Och alla applåderar och busvisslar. Det här som man gör för att liksom värma upp en person på scenen. Ja du Ronny, det här kommer bli bra för dig. Ja, alltså de föreläsningarna, Alex och Ronny, och sen har ju Patrik tagit fram en god gubbe här. Ja, exakt. Det är ju så att, precis som Henrik säger, att huvudfokus på årets Trollhättan Rock City kommer ju vara att Alive-skivan firar 50 år. Men vi har ju ett annat jubileum också att fira det här året. Och det är ju att det är 30 år sedan
som Axel Karlsson var Gene Simmons på Sikte mot stjärnorna. Har du fått dit honom? Jajamän. Ska han vara utklädd? Det tror vi inte att han kommer vara. Snälla. Men vi har fått dit honom för att sitta ner och prata på scen om minnena kring att vara med på Sikte mot stjärnorna och berätta om hur han kom in på Kiss och lite däromkring. Och så lite överraskningar under kvällen. Förstår han hur stort intryck han har gjort på många? Det är roligt att du säger det, för att det är den approachen jag har haft till Axel när jag har kontaktat honom. För jag är ju i den åldern att det här var ju stort för mig, för då var jag ju 14 år och hade precis däromkring några år tidigare börjat lyssna på Kiss och så vidare. Så att det här är ju jättestort för många i min generation. Att man fick se Kiss, någonting Kiss-relaterat på TV4 då, så Sikte mot stjärnorna var ju jättepopulärt och stort på den här tiden också, får man inte glömma. Så att han har verkligen fått höra av många nu att det här är häftigt, och jag tror att han är väldigt taggad. Vi hade ju med för inte så länge sedan en av våra poddar. Ja, det är Kiss i Sverige-serien där. Och det är Robert Mard. Robert Mard som är med i, jag vet inte hur många. Ja, just det. Han var inte med i Kiss i Sverige, men han var ju väldigt påverkad utav honom och också. Jag vill minnas att han sa att han var 9 år. Ni får lyssna på den podden, för den är fantastisk. Och det har varit, han är
Axel Karlsson, ifall du hör och ser det här, det är den podden du ska titta på. För då kommer du förstå det impact som du faktiskt har gjort. Och det är så stort så att det är svårt för en enda människa att kunna ta in allt det här. Men jag hoppas att du har jobbat, Patrik, med Axel. Om inte annat, om jag får den stora, eller om vi får den stora äran, Marco och jag, och får med honom i en podd. Ja, det får du väl fråga när du är där nere. Jäklar vad kärlek han kommer att få. Herregud. Men det var ju samma med Jens Holm, så att alla de här senare avsnitten i Kiss Sverige, de senare spelningarna, där har det ju varit samma referens när man börjar Kiss-inträ. Ja, det var sikta på stjärnorna. Ja. Alla säger samma, så blir man så, shit, och då har vi märkt, Bernt och jag, med den här alla avsnitten, det påverkat det så mycket. Och jag själv kommer ihåg att jag tyckte att det var häftigt. Och han var ju på Kiss Expo 96. Då var han ju där och gick omkring och var påklädd och alltihopa. Så det var lite häftigt. Det var ju tur det. Ja. Nu är han avklädd istället. Ja, nu är han avklädd. Nu har han så här civila, tråkiga kläder. Alltså med dräkter, vad är det med? Det ska försöka bara göra mig snuskig här. Det var inte ens jag som sa det. Nej, de är det. Typiskt ungdom. Dagens ungdom. Vi har ju lärt oss av den bästa. Ja. Exakt, så är det. Ja, det så att det kommer nog bli häftigt, och precis som ni säger att det kommer bli mycket kärlek. Och det är så vi tänker kring hela eventet, att det ska vara mycket kärlek. Just för att den här Kiss-familjen är så mycket kärlek när vi träffas. Så att se nu till att komma på det här eventet. Det är ju en stor uppmaning här nu till alla som lyssnar på det här. Så att vi kan... Så det här kan bli en årlig, eller i alla fall varannan års tradition. Eller vi tänker framåt. Ja. Eller kanske till och med årlig tradition. Vi får se. Men vi får se. Det ska bli det beror väl på hur responsen är egentligen. Ja, men så är det. Hur var responsen sist 2016? För jag kommer ihåg att första eventet så var det rätt så mycket folk. Andra eventet så var det de typiska hardcore-resenärerna som kom. Och det var lite urvattnat så här, tyckte jag. Och då hade det ju varit ganska mycket. För den första, om jag minns rätt, så var väl det i startgropen och allt. Och sen var det ju Malmö och det var ju Kissing Time. Och sen var det du och så var det Kissing Time igen. Ja, det var ju samma. Ja, det var ganska mycket där. Och sen var det i och med att vi hade betydligt dyrare gäster den gången. Så alltså, priset var ju högre, så att då var det inte så mycket lokalt. Det är så här vanliga hårdrockare som dök upp. Men första året då tror jag det kostade 30 eller 50 kronor. Ja, det var ingenting. Nej, så att då var det ju väldigt mycket vanligt folk som kom dit också. Så att nu ska vi väl ha lite så här mitt emellan, tänker jag. Så att det både är lokala och... Men är folk så priskänsliga? Nej, men det är skillnad på om det var... Alltså, ja... Nej, men det man skulle... Om jag skulle vara att det är ett Iron Maiden-konvent i Trollhättan. Alltså det hade jag ju kanske inte lagt 400 kronor på. Nej, men om vi säger 250 spänn, det är väl helt acceptabelt? Ja. Det är ju knappt en biobiljett. Jag tycker det är ju inte mycket pengar egentligen. Och du får ju en upplevelse som man inte ser, och du kan träffa personer med samma intressen. Du kommer ha nya möten, gamla möten som du träffar igen och allt det. Det är det här att man umgås. Det är community också, att man umgås. Det hela, så att billigt. Ibland kan det också vara så här att även fast man är på eventet, och nu tänker jag på 2016, så kanske man när man är där inte förstår vad det liksom leder till sen. Det finns ett exempel på Micke Becker, om inte jag nu har helt blandat ihop allting, var ju och hälsade på. Han var och intervjuade Alex Bergdahl och några till hans dokumentär om gitarristen som försvann. Och vem visste då vilken uppmärksamhet som den skulle få sen. Och sen i vårt fall, Marco, när vi intervjuade Micke Becker och vi liksom fick rätt på ännu mer. Och hade nu inte Micke Becker kommit till er 2016, då vet jag fan om vi har haft den här loopen nu som jag pratar om. Det finns andra grejer också, men det här är sådär typiskt exempel på någonting som kan tyckas vara obetydligt precis just då. Men de som var där, de vet om det. Och det är så häftigt.
Ni hade också en till grej som jag kommer ihåg, som jag hoppas att det händer någonting med 2016, och det var en Stockholmsfotograf som satt i foajén. Han såg lite butter ut. Men han hade, för fan vad jag kommer få äta upp det här. Men han hade en otrolig fotosamling ifrån Gröna Lund 2016. Ja. En sån här, det här är ett, vad de säger amerikaner, understatement, att det var ju liksom en verklig sån här, det är en legendarisk spelning. Och det är någonting, då så var det inte så legendariskt tyckte jag. Det var trångt och jävligt. Men i efterhand liksom, jaha, du var med på den. Wow, Lilo Stay och hela den biten. Det finns så mycket. Tyckte du att han var butter? Han satt ju där sen. Och vad man än frågade så han var väl inget Kiss-fan sådär, men han var ju trevlig. Han var ju på Kissing Time också sen. Och sen på våren där hade vi honom som han sålde bilder där, kommer jag ihåg. Ja. Just och sen lärde jag känna Carl Linnaeus, en fantastisk människa som liksom, jag visste inte vem det var, vi hade inte introducerat oss för varandra heller. Så kommer han med sin bok som han hade, den här tjocka pocket-historien. Tur att det inte var inbunden, för han hade kunnat slå mig med den. Men så sa han det, vet du om att du är med den här? Fast inte på stockholmska, utan han Göteborgsdialekt. Jättestorhet jag har sagt där. Vad bra du imiterar Carl, tycker jag. Ja, visst är det. Ja, Carl kan låta lite så himla rakt på sig. Du är med här. Och jag sa, jaha. Och så kändes det liksom som att det kändes helt plötsligt så smutsigt att jag var med i boken. Men så tog han, så bläddrade han fram och så tog han upp sidan och så, här Bernt, läs. Och så läste jag. Och så tänkte jag, ja men vad trevligt det verkade. Det gick ifrån så här, till, wow. Varför var det för? Det där jag vet inte. Men ibland är du konstig med dina reaktioner. Det har blivit bättre med åren i alla fall. Ja. Nej, men tillbaks till eventet här nu med pojkarna här. Det är ju lite live-musik också. Ja, vad är det för konstigt band du har släppt dit? Ja, det är Come On and Love It, kallar vi liksom det. Det är ju ett... Men så heter ju inte låten. Ja, det gör den ju inte. Man kan inte stava i Trollhättan det. Eller? Jaha, nej, precis. Okay. Sådär. Men det var ju för, vad är det nu, 1,5 år sedan som det var några lokala musiker som började dra ihop ett band. Ska vi ta en kisskväll på den lokala puben där vi var den första Trollhättan Rock City och spela ihop. Och så tyckte det var så otroligt kul så att vi har ju gjort detta 3 gånger nu totalt. Och då det var ju det här bandet som vi sa, ska vi inte spela Kiss Alive rakt igenom alla låt? Ja, det ska vi göra. Så att, men är det värt att se de här lokala förmågorna? Då? Det är jättebra musiker. Alltså, jag har ju spelat ganska mycket musik i några år. Och om vi tar basisten, Basberra, det är ju den bästa musikern. Kommer han göra lite ginjuck och sånt här ibland? Och ja, men det hoppas koreografi, basen åt sidan och så juckar han till så att vi blir lite ja, visst. Ja, men det tror jag så här. Och bra gitarrister och allt så här. Sen är det ju lite, det är ju, måste jag räkna snabbt i huvudet. Det är ju 3 sångare som delar sig. Det är inte bara 4-mannaband. Det är lite så här, så att det är ju lite kör, att de turas om med linjen. Så det är ingen som är, jag är ju Peter då, i och med att jag spelar trummor, men sången delas upp lite snyggt och så här. Så det är väldigt trevligt. Trummandet delas inte upp, det har du bestämt. Ja, det har jag. Ja, de släpper jag inte ifrån mig så. Kommer du ha rätt dräkt? För jag har för mig att när du sist spelade trummor så hade du fel dräkt. Har du rätt dräkt nu då? Ja, det får vi väl fixa till. Jag satt ju i Ace Frehley direkt här på Patrik Eks veranda där. Det såg konstigt ut. Väldigt konstigt. Ja, och sen jag spelade så Tommy Thayer on the drums och folk dog av skratt. Ja. Men sen utöver detta då så har vi även Jimmy och Sofie som kommer att spela trubadur och även lite special guests. Ska de ha med sig special guests? Alltså? Special guests. Ja. Så är det return utan någon stor sånger ska vi ha hört förut? Eller vi får se det. Ja, vi kanske. Oj. Jag har en liten personlig fråga som jag undrar var ni kommer att stoppa in det här någonstans. Det finns en låt som heter She.
det ska vara tvärflöjt på den och den är ju lite Nej, längre förut. på live-versioner är det ingen tvärflöjt, Bernt. Så att jag undrar, precis, det är därför jag undrar. Jag tror att... längre fram. Ja, det kommer bli Ja, så att det kommer. Bernt bjuder på tvärflöjtspelning utanför entrén. Ja, Och han det bjuder- kan vi ha Det med. kommer ju inte hända, jag är inte ens patient. Jo då. Henrik, kan du skaffa en Men min tvärflöjt? mamma spelar tvärflöjt. Ja, där ser nu har du mamman. Bernt, nu Hon är är det med här. på ett hörn där. Det, Ja. det är bara att hon lär upp sig på Ki. Kanske ska Och så trycka in en antingen- sån programpunkt att Bernt framför Ki ihop med Henriks mamma på tvärflöjt. Ja. Du kan tolka fick vi det. Det där är lätt. Det där säljer ni lätt för han älskar att stå framför folk och kameror och Ja. alltihopa. Jag Vad var tycker- med? Vi har jag- ju ett Ja, vi gäng- kan säga en sak bara Ja. till om musiken där. Att, Ja. det är inte tal om att det är ju inget tributband det här nu Nej. ska framföra live, bara så att ingen tror det. Utan det kommer ju inte vara liksom så som vissa åker runt och spelar som tributband med dräkter och smink och så vidare. Utan det här är ju fokus En glad på musik. tillställning. Ja, det här är ju fokus på musiken. Att det här är ju riktigt duktiga musiker som kommer framföra hela liveskivan. Där. Ja. Och Jim och Sofie känner ju jättemånga till då i och med att de har spelat på väldigt många olika Kiss-event och så vidare. Så där, de som har hört det vet ju att de är... Ja, och de är duktiga. Ja. De är Ja, duktiga. de är jätteduktiga. Så det kommer ju bli jättebra. Så de kommer köra 2 liveset under kvällen innan och efter det här Come and Love It då. Och så, precis som Henrik säger, det kommer vara några Ja, överraskningar. Jimmy gör väl ungefär lika många gig som Kiss gjorde 74. Gör han varje år jämt. Den mannen. Den nivån, Det ligger väl där att Ja, han är ute och klubbgiggar och men- sånt här och leker lite Kiss. Det är väl hans Kiss-dröm där, eller leker 74 hela tiden där. Exakt. Ja. Mm. Men Men, det är ju stort allt det här. Det Sen låter har ju vi ju- jättetrevligt. Ja, exakt. Och Ja. det finns faktiskt ännu mer att berätta Jaha. om. Ja, Oj. ja. Ska du köra vidare där om mat och dryck, Henrik? Ja, det är ju, Jaha, det är ju ingår bra. det? Ja, nej, det ingår inte, men det är bra, jättebra käk och liksom de är ju vana med att kunna ha stora event liksom upp mot 1000 åt gången, så att liksom, det är inga såna här du får stå i kö i en timme och vänta på något halvt. Har du bjudit in Björn Franzén som... Han är ju ett Kiss-fan, eller han från Linköping. Han är också Kiss-fan. Han är ju superkock, stjärnkock. Jaha, nej, men Har du tagit kontakt och frågat? kanske kan göra det efter. Att vi Ja, kan han har ju lite- så här snygg Ace-tatuering på armen. Oj. Så Bara kan det ju- gör ju att man ja. får stå i köket. Ja, Eller Nej, men det- servera kanske. ja. Och det Och ser sen- du på Och bilderna. visa tatueringen. Ja, och på bilderna och videon härifrån Folkets hus i Trollhättan Ja. så ser ni också att det är rejäla lokaler och de är ju vana, Det- som Henrik säger, att ha stora event med mycket gäster och så vidare. Så att det kommer bli en bra kvalitet på det. Men en väldigt viktig fråga, för det här är ju en lördagkväll och i Sverige. Fullständiga rättigheter. Vad bra att du Ja. förstod vad jag menar, utan att jag behövde nämna det. Det finns att man kan se till att huvudet mår bra och man är med i svängar. Om man har svårt att Absolut. slappna av, så att, kan man ta en öl och så går man och lyssnar på Alive eller Jim och så Absolut. önskar man All American Man som jag brukar göra. Ja. Så är man Och glad. Så kör Och vi bara. ett litet instick här då, så här, det är ju som att det kommer ju vara 2 lokaler, att föreläsningarna är ju en Ja. lokal där och där är det ju dryckförbud av liksom så här, så det gör ju att liksom det är inte, föreläsningen är ju verkligen fullt fokus på scenen och filmerna och pratet, så att det inte mycket är bra. så att det är Mycket ju de som vill köta och ha det gött hela tiden, då är de De stannar i Nej. baren. Jajamän. Men- Ja. De är kungar i baren. Men, Föreläsning är föreläsning. Ja, Om man, har Bernt. om man har sugrör och lock på då? Alltså ölhjälm. Så. Men Bernt, herregud, du super ju inte överhuvudtaget. Varför kommer du med sådana där dumma Nej, frågor? men jag tycker att det är viktigt för folk att veta det. Jag menar, finns det ett Nej, sätt- han sa ingen dryck. Mm. Ingen slurpande. Nej, men jag förstår att man slaskar ner och kräks överallt. Det förstår Du ska jag. koncentrera dig på Alive, vad han säger där. Och du ska koncentrera dig på tidiga gigget på popcorn och sånt här. Exakt. Lyssna och ta till dig alltihopa. Och vad har vi Och sen med? springer Vi ska ju försöka få dit så att redan nu är det ett gäng säljare som har anmält sig. Ja, Det kommer ju bli okej. mer, så att det blir ju väldigt Är det några stora säljare som är så här, som har så mycket godis? En som har väldigt mycket, tror jag, som jag
Och jag vet inte om varit med tidigare, så att det liksom är en liten premiär för en välkänd herre. Så det, men det Och får vill man komma man, dit och titta vem Vad det är är. det som kommer gälla då? Är det att de kommer ha Swish eller ska man ha cash med sig? Bara Swish, det är liksom kontantfritt alltihop. Och det var ju bra du sa, så att det är bara kort eller Swish. Ja, det är bara Swish i baren också. Inga Ja. pengar under bordet. nej, får Nej. Alla sådana det- tjänster där det är pengar under bordet är borta. Allt Men, sånt är borta. Om Anders Tegnér kommer med sin dubblettsamling då? Han får skaffa sig, han har Swish, Bernt, så du behöver inte oroa dig. Han är, Han väldigt, erkände det. han är väldigt välkänd för att tycka att kontanter, det behöver vi. Jag förstår det, men nu är det så här. Och det, Ja. Är det någon som lyssnar här och är intresserad av att ha ett bord på Trollhättan Rock City och sälja saker, så hör de av sig till Frida. Och kontaktuppgifterna kommer finnas i sociala medier och på trollhattanrockcity.se. Men när började evenemanget? Var det 14, 13, 12? När började hela schabraket? 13. Ja, 16? 13.00 drar det igång. 13.00. Jajamän. 13.00, okej. Och så håller vi på till sent på kvällen och blir festligheter. Så det är en väldigt lång dag med andra ord. Då. Ja, exakt. Och vi har också tänkt så här, lite som Henrik sa förut, att vi vill också att man ska känna att det finns olika saker att göra under dagen. För att det är kanske inte alla som tycker att det är lika intressant att höra Ronny Rondell prata om Popcorn 73 som till exempel ni tycker. Det finns ju Kiss-fans och hårdrocksfans som gillar Kiss kanske på en lite annan nivå än vad många av vi gör, som gillar dem på ett annat sätt. Så att säga. Och då har vi också tänkt så här att, och det är ju öppet för alla liksom, som kommer på eventet, att vi kommer ha väldigt många så här roliga aktiviteter också. Vi har fixat så att det kommer finnas Kiss-flipperspel. Oj! Vi kommer ha tävling, highscore-tävling på Kiss-flipper. Vi kommer ha plektrumkastning som legenden Lidas kommer hålla i. Okej. Och Lidas har ju faktiskt vunnit plektrumkastningstävlingen mot Gene Simmons på Kiss Cruise. Men han är inte med på den själv då? Jo, han håller i den. Men han ska inte Han vara är med och inte kasta? tävlar. Nej, han är lekledare. Ja, vad bra då. Okej. Jamen, så att, och då Det- kan man ju även få ta en bild med Niklas Lidholt om man vill. Ja. Denna legend. Vad är han känd för? Ja, han har vunnit över Gene Simmons i Ja, men han är ju känd för en annan sak. Han Ja. kom ju i Kisskretsar tack vare en viss sak. Vad tänker du på då? Han var ju ny här frågan i tv. Jaha, det har jag Ja, missat. ja men jag är ute och cyklar nu. Är det inte samma Lidas som vann det? Jo, men han vann väl den. Jaha. Han vann så här, det här gamla klassiska... Nu måste jag kolla upp det här, annars får jag klippa bort det. Men han vann 10 000, så här 10 000 kronors fråga-varianten. Jaha. Och jag har för mig att ämnet När då? var... Ja, när han var liten då. Jaha, Liten det här är boy. helt blandar- missat. Du blandar inte ihop honom nu med Salme Oja? Nej, för det här är på 2000-tal tror jag. Ja. Till och med. Ja, nej, det är mer än vad jag vet i så fall. Du får... Ja. Det blir mycket klippande här nu, Marco. Nej, det är ingen fara. Jag är helt säker Jag har på en, att det... Ja. Ja, och sen... jag har en Ja. fråga. Man skulle alltså kasta plektrum. Ja, Men exakt. det finns ju de som tycker om att fånga plektrum då. Vad har du för dem? Just det. Vi kanske ska kombinera det då med att någon kastar och någon fångar. Ja, men den som fångar kommer ju behålla det. Det vet jag. exakt. Jag har varit på Jajamän. konsert. Jajamän. Nej, men vi har tänkt lite så här att det är saker som är roliga med Kiss. Och jag menar, finns det något band som kastar ut så mycket plektrum som Kiss gör, eller gjorde, så då tänkte vi att plektrumkastning är ju rolig. Det är ju så här lite nördigt roligt. Vi kommer också ha gissa gitarrsolot och den kommer Lidas också hålla i. Och kommer Oj, den är svår. Då kommer han spela gitarrsolon live på en scen. Så får man gissa. Vi Lite kommer quiz, ha... alltså. Ja, exakt. Och vi kommer ha ett Kiss-quiz också med frågor.
Vi kommer ha en poängpromenad med kissfrågor som man kan gå runt under dagen och svara på. Och också en anledning till att besökarna ska verkligen känna att de går omkring och inte bara sätter sig vid ett bord och sitter där hela eventet, utan vi ska försöka få lite så här rörelse och att man ska kanske våga prata med folk man inte har pratat med innan och så, tänker vi. Så att så härligt som det är, vi sitter här idag och allting har egentligen börjat med att vi har lärt känna varandra på just Kiss-event. Ja, det stämmer. Och, Dig träffade jag nog... jag har nog träffat dig på Kissington, men du var framme och pratade med mig på första Trollhättan, där nere i baren, kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg att du hade guldjacka på det. Ja, det har jag ibland. Guldjackan, det kommer jag ihåg. Det var första gången jag såg guldjackan. Jag tänkte att det var en jäkel och ville synas här ordentligt. Och Henrik har man träffat ett antal gånger och till och med efterfestat efter Dalhalla. Ja, just det. Ja, när vi satt där och sånt där. Så att det har man lärt känna. Det är rätt så häftigt att man lärt känna så väl. Och vi har ju varit på din eldfest. Eller vad vi ska kalla för. Vad var det? Animal Ice-hyllning eller vad det var för någonting? Är det inte alltid Animal Ice-hyllning hemma hos dig, Patrik? Ja, du tänker på Thrills in the Night. Ja, just det. Det är det. Det börjar... Och det var ju första där. gången Bernt och jag var där. Och det var lite så här att vi var lite paffa. Så va? Okej. Och jag kom bara fram till så här. Okej, han är trevlig och bra, men det finns någonting som spårar ur i honom ibland. Nej, så det var jättetrevligt. Ja, men det är ju så. Gino och Paul har ju lärt mig att man ska göra allting större än larger than life och allt det där. Så att det är klart att man har fyrverkerier och eld på sin altan och spelar kissmusik på sommaren. Det gör väl alla? Ja, det är jag vet inte om alla gör det. Men det blir ju höga förväntningar på Trollhättan. Men om man ska marknadsföra Trollhättan då, om man kommer dit, så kan man ju uppleva staden. Vad finns det att se i Trollhättan annars? Alltså, hela stadskärnan är väldigt fin. För Göta älv går ju rakt igenom. Så att har man någon timme över innan så skulle jag ta en promenad där. Kanske en liten utelunch precis vid Strandgatan där. Eller en fika eller en liten pilsner. Går ju också bra. Ja, Morgan och jag har druckit en pilsner där nere en gång. Ja. Vi satt och funderade, vad ska det bli utav det här dagen egentligen? Men det har varit en jättebra dag faktiskt. Så att det kommer jag ihåg när vi satt där nere. Och så. Bilen man bilar, Saab-museet är ju bra för bilentusiaster. Det är ju tydligen otroligt fint. Ja, den ska vara den är väldigt populär utomlands. Man pratar mycket om Saab-museet också. Så att det finns mycket historia där. Och så finns det, men så nu sa du ju att evenemanget kommer ju ha restaurangdel och bardel, så man behöver inte springa iväg någonstans igen. Nej, det är gott kaffe och bra fika och minst en stor bar, och har vi tur så kanske vi får 2. Så att, men du har lärt dig läxan att du måste ha så här lite finare drycker som champagne och prosecco. För att det finns, för det sa de på Kissington när jag sa att det måste finnas. Varför då? Det är ju hårdrockare. Då sa de efteråt så här, det trodde vi inte att det skulle vara. Kiss-fans är finsmakare. Så det måste finnas, så till att det finns där. Prosecco är alltid ett säkert kort. Ja, det är fina grejer. Ja, så gillar du sånt, Bernt? Lite bubbel? Oj. Jaha, då vet vi hur vi ska se till att du blir rolig där nere då. Det finns folk som har gjort det redan, ja. Det är inget jag berättar om. Tvärflöjten kommer fram. Ja. Nej, men, alltså, vi tror ju att detta kommer bli vi är väldigt säkra på att det kommer bli en väldigt trevlig dag, för vi har ju verkligen tänkt igenom alltså i flera veckors tid så här, hur från när man kommer in då från 13 eller när man vill komma vid 15 eller när man vill komma dit så hur är liksom dagen, vad händer, och sen är det och sen är det och så är det fika, lite tid att fika, lite tid att gå till försäljare, sen blir det föreläsning, sen ska vi käka mat och alltså det känns väldigt väl uppstyrt. Man känner ju alla nästan där också. Ja. Så att det är farligt att vara som jag, pratglad. Då är det jag var på Alvik här nu på en modellutställning.
där man bygger plastmodeller och sånt där. Och så var det en av mina vänner, Jan Edholm, som var med. Så sa han så här: du har ju pratat konstant i 3 timmar. Vad är det med? Men vad ska jag göra? Jag känner ju alla här. Ska jag vara tyst? Vad ska jag göra? Så det blir samma sak på Kiss-event. Man håller låda hela tiden med vänner och sånt här. Men då blir ju en fråga direkt till både Henrik och Patrik, eftersom ni tycker om tid. Och tiden ska vara lite fyrkantig och det ska vara ordning och reda och sånt där. Har ni liksom tagit nu och provlevt i det här eventet ett dygn bara för att se att det här håller i verkligheten? Lite grann som man måste göra när man håller på med andra grejer, typ håller tal och kollar liksom, ja men är det här så här mycket tid som jag har och sånt där. Har ni testat den grejen också, att levt i det här ett dygn? Eller ska ni göra det innan? Vi kanske kan göra det i sommar någon gång där, Patrik, och se om vi kan skruva på det ytterligare. Ja, nej men vi har tänkt igenom det väldigt bra här nu med just det här att det ska finnas tid för mingel. Det ska finnas olika roliga aktiviteter att göra om man känner för det. Man måste inte gå på alla föreläsningar om man inte vill. Utan då finns det andra roliga saker att göra. Det är också då, vi är väldigt glada över de här fina lokalerna som vi får vara i då hos Folkets hus i Trollhättan, för att det kommer göra väldigt mycket för hela känslan kring eventet, att det är bra ljud och bra bild och bra ljus och det här liksom, att det är inte så här amatörsmässigt, utan det här kommer vara en guldkant på det, och det kommer vara en tillställning som vi hoppas att alla kommer tycka var årets Kiss-event. Och ett trevligt minne liksom för alla, och att man längtar till nästa gång man kan få träffas på det här sättet. Det är liksom våra målsättning, och hoppas att många nu faktiskt köper biljetter och kommer till Trollhättan då i september. Och info om biljetter, och det kommer snart, alltihopa. Yes. Direkt när ni är klara och redo så kommer informationen. Och vi kommer länka på våra sidor också, så att alla som vet, och man ska åka dit om man vill uppleva något roligt, tycker jag. En sista fråga bara. Har du skrivit kontrakt på eldkastare där nu? Se till att göra det. Jag vill se eld. Just det. Ja, jag får se vad vi på kan... varenda föreläsning. Exakt. Det skulle vara häftigt. Fan vad häftigt. Skulle Men vara. Vi får se vad vi kan hitta på. Ja. Det kommer ju vara fin eld på affischen i alla fall. Ja, den kommer vara fin. Så att där har vi fått fin hjälp av dig, Marco. Ja, tack. Varsågod. Tack och Men jag har hört att hemvärnet är bra på eld. Har ni någon hemvärn i Trollhättan? Nu lägger vi ner på det. Nu lägger vi ner. Nu kom hemvärnet. Gå med i hemvärnet, där får ni uppleva Bernt i eldformat och alltihopa. Så att vi tackar för det, och har ni massvis med intressant info så får ni återkomma. Om det kommer någonting nytt spännande, ni har hittat något lik i garderoben ni vill presentera på scen eller vad som helst, så är ni, man vet aldrig. Så att ni är välkomna, och lycka till, säger jag redan nu. Så att jag kommer vara där och Bernt kommer vara där. Självklart kommer vi störa er, och Bernt kommer göra en Bernt ta pulsen. Så att jag ska se till att han har en tvärflöjt med sig. Det kommer jag se till här nu. Nu har han tjatat om tvärflöjten, så han får blåsa i den. Så är det. Ha det så bra du i alla fall. Hej då på er. Hej.